I 9 avsnitt så har vi träffat personer som på ett eller annat sätt haft koppling till skräck. Vi har pratat sekter med Emily. Alltså de spelar ju med ens hjärna liksom. Spöken med Clara Henry. Jag tror jag såg någonting vitt röra sig inne i ditt sovrum. Och vi bara så här, okej. Och människohandel med Kajsa Wahlberg. Det värsta scenariot jag kan komma ihåg, det var en lägenhetsbordell i Alby där det var 3 kvinnor från Ryssland som tog emot nästan uppåt 40 män per dag. Vi har pratat om rädslor i olika former och nu ska vi knyta ihop säcken. Vi ska träffa Yvonne Leffler, professor i litteraturvetenskap som forskat på skräckromaner och skräckfilmer och tar reda på varför vi tycker om att bli skrämda. Och det gör vi i samarbete med Filmstaden. För skräck är ju ändå bäst på bio, eller hur? Men först några snabba ord om vår sponsor. Okej, så för sista gången den här säsongen så säger vi väl, vi sponsrar av Huawei. Ja, så tack så jättemycket. Och som ni inte har missat, såklart, så har ju Huawei släppt en helt ny telefon. Mm, alltså den är superfin, kolla här. Alltså, man blir kär i bara färgerna. Mm. Och den heter ju Huawei P30 Pro. Och vi spelar in hela den här serien med en Mate 20 Pro. Mm. Och det som är liksom det bästa med den här mobilen och det som är typ hela grejen med den, det är kameran som är helt fantastisk. Ja, den är helt fantastisk. Ska jag ta några bilder på dig så kan vi visa. Gör det! Alltså kolla här vad himla bra det blir. Det är ju porträttläge på så det blir suddigt i bakgrunden. Mm. Skitsnygg. Ja, verkligen. Så tack så jättemycket till Huawei. Välkommen hit, Yvonne. Tack. Jätteroligt att du ville komma hit och prata lite skräck med oss. Mm. Detta är ju sista avsnittet i vår lilla serie. Så jag tänker att vi knyter ihop säcken helt enkelt och pratar lite skräck. Ja. Och nu när vi ändå är här på Filmstaden. Mm. Superroligt. Mm. Men du är ju skräckforskare. Ja, jag skulle inte kalla mig skräckforskare i största allmänhet. Men jag har ju sysslat med fiktiva skräckberättelser. Mm. I litteratur och i film. Mm. Och vad gör man då? Ja, då har jag ju framförallt tittat på vad utmärker en fiktiv skräckberättelse, en skräckroman eller en skräckfilm, berättartekniskt. Och vad är det för typ av tematik och ämnen som behandlas? Och hur gör man för att få människor lagom, ska vi säga, rädda? Och varför är det så populärt med skräck under vissa tidsepoker? Mm. Vad ser du för skillnad på skräck förr och skräck idag då? Det är många skillnader. Ja. Alltså det finns ju likhet också. Det finns ju alltid att det finns ett mysterium. Något hotfullt hota. Och det ofta representerar något okänt så att man inte riktigt vet vad det här hotet egentligen är för något. Man måste utforska det. Och samtidigt så är det farligt. Och att det är en som utsätts för det som vi ska identifiera oss med. Det kan man säga liksom i själva grund. Konceptet då. Men sen så har monstern sett väldigt olika ut. Sen slutet av 1700-talet så var monstret ofta någon som representerade sin tids maktpersoner. Mm. En slottsherre till exempel eller en munk. Det är de mest vanliga monstren i 1700-tals romaner. Som spärrar in någon i sitt slott eller i sitt kloster och utsätter den för hotfulla saker där. Och sen på 1900-talet kan man säga att det blivit allt mer teknik som anfaller oss. Videodrom är en skräckfilm där tvn anfaller oss till exempel. Och, så att på något sätt det som är nytt i tiden och på något sätt väcker viss oro, det är det som på något sätt används ofta som en del av monstret. Då. Och idag då? Ja, alltså om man tittar på nordisk skräck idag så kan man se att monstret eller det skrämmande är väldigt mycket förknippat till naturen. Alltså vildmarken. Eller varelser som representerar den vilda naturen och kanske också den nordiska folktron. Alltså vi har ju hur många troll som helst nu i skräckfilmer och i skräckromaner. Och skogsrå och andra sådana här varelser som förekommer i sagor. Men som nu helt plötsligt liksom anfaller den moderna, urbana människan som under ett besök i vildmarken liksom hamnar i miljö som den inte behärskar och som är skrämmande.
Men jag tänker, typ, om man jämför mig och min lilla syster, så när jag kollar på skräckfilm så tycker jag att det är läskigt det här som är övernaturligt, om det är spöken och sådär, det är det som skrämmer mig. Medan när hon sitter bredvid mig så sitter hon och, hon flämtar inte ens till, hon blir inte rädd överhuvudtaget. Men när hon och jag tvärtom kollar på typ en deckare eller så, när en riktig mördare, så skrämmer det henne när det inte skrämmer mig. Mm. Går det att säga varför det är så? Det är nog väldigt olika beroende på personer. Mm. För att alltså, vi tittar ju väldigt mycket på olika typer av sådana här fiktiva skräckberättelser. Där vi utsätter oss för sånt som vi absolut inte vill utsätta oss för i verkliga livet. Alltså till exempel, vem vill på vägen hem en kväll träffa på en psykopatisk mördare? Va? Mm. Men vi älskar att titta på dem på film eller på tv. Och där vet vi ju när vi tittar på dem att sådana här förekommer. Det förekommer mördare. Vi kan utsättas för dem. De finns på riktigt. Va? Och vi kanske också tittar för att vi är fascinerade av det här som är farligt men som vi inte vill möta. Det är ett sätt också kanske lära känna och den här typen av varelser, hur man ska bemöta dem. Spekulera om det skulle vara jag, vad skulle jag gjort för att klara mig? Va? Och medan det här med spöken och det övernaturliga. De flesta av oss tror inte på spöken eller vampyrer eller den typen av monster överhuvudtaget. Men samtidigt så kan man ju fundera på, tänk om det finns. Va? Tänk om det finns mer än det vi har i vår vardag. Och det är ju fruktansvärt skrämmande, för det har vi ingen som helst beredskap. Nej. Vi känner inte igen det, vi vet inte hur vi ska bemöta det. Och det väcker då en viss typ av skräckkänsla, va? Det är nog det jag känner också. Ja. Att det är läskigare. Mm. Och den typen av monster som liksom inte borde finnas, men som kanske finns ändå. Ja. Ja, som du säger också, man vet inte hur man skulle ha bemött det om man mötte dem. En seriemördare är ändå så här. Ja. Alltså det är också en människa. Ja, precis. Och den har en fysisk kropp som vi vet hur den rör sig ungefär, va? Men ett spöke liksom. Hur... Jag tycker inte att det är så läskigt, alltså just med mördare och sånt. För att jag tycker att det är läskigare när man ser på dokumentär. Mm. Att det är liksom, då finns det på riktigt. Ja. Medan spöken, när man kollar på liksom en skräckfilm, som när du och jag såg The Nun på bio. Mm. Och både jag och Jenny sitter liksom ihopkurade så här. Båda sitter med händerna för ögonen och så händer det någonting. Ja. Och Jenny viskar så här, såg du vad som hände? Ja. Och jag bara, nej. Jag höll för ögonen. De finns ju inte på riktigt. För där är ju liksom mer spöken och så. Ja. Medan jag tycker inte att det är så läskigt när man kollar på en annan. Alltså den typen. Liksom. Men just spöken tycker jag är skitobehagligt. Ja, sen är det ju också på hur de gestaltas på filmduken. Mm, ja. Alltså, hur suggestivt det är. Alltså om vi ser någonting eller vi bara anar eller det bara ett ljud. Mm. Alltså det väcker olika typer av reaktioner hos oss. Det tycker jag är fascinerande också. Min kille, han tycker inte om skräckfilmer, medan jag älskar skräckfilmer. Och det är så, vi har kollat tillsammans på den här komediserien som heter Modern Family. Och där finns det två avsnitt, tror jag, där de så här, alltså det är, de skämtar hela tiden, men så kommer det på så här skräckfilmsmusik för dessa Halloween-avsnitt. Och han kan ju sitta och kolla på det och tycker inte alls att det är läskigt. Men direkt när den här musiken kommer så känner jag ju att mitt hjärta börjar klappa, för att jag känner igen det här från skräckfilmerna. Ja, ja, det är ganska typiskt det där. Så att ju bättre man känner genren, och å ena sidan är man mer förberedd då. Alltså man kan hantera den bättre. Men å andra sidan så svarar man ju på signalerna också. Så till exempel den gamla Halloween-filmen, där har ju Michael Myers, monstret eller psykopaten, ett visst ljud. Så fort man hör det ljudet vet man, nu är han någonstans i närheten här, va? Och det gör ju att man reagerar direkt på det, blir uppmärksam. Mm. Tittar i alla hörnen och var är han? Och liksom. Medan om man inte är förknippad med honom så är det ju inte, det säger ingenting, va? Nej. Nej, det är väldigt sant. Så är det ju Paranormal Activity också. Mm. Att det är det här mörka mullrandet som kommer. Liksom. Och där är ingen musik i dem, utan det är bara det här mullrandet. Det låter som åska nästan. Väldigt, väldigt obehagligt. Mm. Ja. Man kan ju göra ett experiment och titta på en skräckfilm utan ljud. Ja. Mm. Eller bara liksom lyssna på ljudet på en skräckfilm och inte se bilden. Alltså. Det får helt olika effekter. En skräckfilm utan ljud är ju inte läskigt. Nej, tycker inte vi idag. Nej, men det fanns ju skräckfilmer också som stumfilmer. Ja, och de var rätt läskiga då också. Ja. Men publiken hade andra förväntningar också. Ja.
Men vad är det som gör att vissa tycker om skräckfilm medan andra inte gör det? Alltså, när jag har försökt undersöka det på studenter liknande så förefaller det vara så att vissa människor kan inte titta på en skräckfilm och kanske inte läsa en skräckroman heller därför att det kommer för nära, det blir för verkligt. Mm. De kan inte skilja sig på fiktion och verklighet på något sätt. Och kan inte kontrollera situationen utan de går så mycket in i den här fiktiva världen att de upplever att de själva är hotade. Medan de som tycker om att titta på skräckfilmer eller läsa skräckromaner, de har förmågan att skapa den här distansen. Att å ena sidan gå in i den fiktiva världen och så andra sidan när det kommer för nära så kan man ta ett steg tillbaka och betrakta det här utifrån. Så man har kontroll över den här situationen. Och ju mer man har sett en skräckfilm, desto mer kan man ju konventionerna. Och ju mer vet man att det här är typiskt grepp. Va? Det här känner jag igen från andra filmer. Och det har en distanserande effekt. Mm-hmm. Så hela genren bygger ju egentligen på för att den ska bli nöjsam då. Eller kittlande. Att å ena sidan ska vi ju leva oss in. Annars har den ingen effekt. Men å andra sidan så ska vi också ha förmågan att påminna oss själva att det här är inte på riktigt. Det här är bara fiktion. Som till exempel när du gjorde så här på biografen. Va? För att vi vet ju, har vi en roman och vi vet att det är en roman så kan vi ju alltid lägga den ifrån oss. Mm. Och sitter vi framför tvn hemma eller datorskärmen så kan vi ju alltid stänga av. Va? Mm. Eller gå därifrån eller ja, blunda. Mm. Så det bygger väldigt mycket på att ha kontroll. Ja. Men varför vill man bli rädd då? Ja, det kan man ju fråga sig. Ja. Alltså, skräck är ju en väldigt fundamental känsla. Det är en av våra starkaste känslor. Och medfödd. Vi är ju födda med att reagera på vissa typer av saker som höga ljud och hastiga rörelser och höjdskräck har vi också någon sorts benägenhet för. Och vissa saker lär vi oss ju. Jag menar, det är ju inlärt beteende att man inte ska ställa sig här mitt ute på Kungsgatan under rusningstrafik för att då kanske man blir ihjälkörd. Men just den här starka känslan är det också på något sätt värdefullt ibland att pröva under säkra former, tror jag. Alltså, man tittar på barn så leker de ju ofta såna här läskiga saker. De leker spöke med sina föräldrar. Att de prövar hur det är att bli rädd. Och liksom när det är tryggt att närma sig det som de tycker är hemskt. Samtidigt som de ju då innerst inne vet att det är pappa under lakanet till exempel. Va? Eller mamma bakom dörren. Mm. Så att det är ett sätt att liksom vilja bli skrämd. Och kanske också om man skulle tänka sig i någon sorts mer evolutionshistoria. Att detta är ett sätt för oss människor att också förberedas på att hantera verklig skräck. Alltså om vi vet hur vi ska göra om en vargflock anfaller så har vi lite större överlevnadspotential. Mm, precis. Ser man någon slags utveckling när skräck är som störst och när det går ner? Ja, alltså om man tittar historiskt så förefaller det vara så att skräcklitteratur och skräckfilm när filmen kommer, det är mest populärt i tider av relativ fysisk social trygghet på ett sätt. Alltså ett visst välstånd samtidigt som det sker stora sociala förändringar. Och då förefaller det vara så att det väcker någon typ av oro hos oss. Och då blir det populärt att titta på skräckfilm eller läsa skräcklitteratur. För det är också så att alla går vi runt och är lite småoroliga i vardagen. Att bli uppsagda från jobbet eller att det ska hända något på vägen hem eller vad det är. Eller att vi ska drabbas av cancer. Men när vi har sett en riktigt läskig skräckfilm så ter sig ju de här vardagsbekymmerna ganska så ja, barnsliga kanske eller icke-verkliga. Va? Så att vi får en kick som reducerar vår egen vardagsångest, kanske tillfälligt. Och det ger ju gott hopp i alla fall. Mm. Man ska klara sig. Mm. Verkligen. Men vad är det populäraste monstret just nu i skräckfilm? Ja, jag skulle säga att det är naturen. Mm. Eller något, en representant för naturen. I framförallt skandinavisk skräckfilm. Går det förutspå vad som kommer bli om typ 10 år? Det är nog väldigt svårt. Ja. Alltså det finns ju vissa typer av monster som alltid hänger med sedan de uppkom. Och det är ju vampyrer. Vampyren kommer ju alltid tillbaka. Va?
och representerar lite olika saker då, va? Men vad vi har framöver, vi vet ju inte, det kanske kommer nya tekniska prylar som vi blir rädda för. Artificiell intelligens kommer säkert att förekomma i skräckfilmer och skräckromaner. Mm. Jag tycker det är intressant med skräckfilm också, om man kollar framförallt på amerikanska skräckfilmer, hur det har gått från alltså lite B och så här, helt okända skådespelare som är med, till att nu är det stora Hollywood-namn som väljer att vara med. Mm. Och det är ju också att en del av de riktigt tidiga skräckfilmer, alltså, som Mornos, Nosferatu, de var ju, ansågs ju vara kvalitetsfilmer, som de här gamla svarta expressionistiska stumfilmerna. Och sen så på något sätt där, framförallt på 70-talet efter Hitchcock, så blev det liksom B-C-filmer i princip, va? Mycket blod och splattereffekter. Och sen nu igen så har man börjat göra mer konstnärligt avancerade skräckfilmer. Mm. Så det säger också om konjunkturerna när det gäller skräck. Och är vi uppe nu eller börjar vi se en dipp? Så vi vet också med podden. Ja, jag skulle tro att vi är nog ganska någonstans i toppen. Ja. Ja, vi får se om det går ner. Ja, får vi hoppas att det inte gör. Ja, kanske inte just nu. Nej. Nej. Men hur konsumerar vi skräck idag? Ja, om du menar hur vi möter fiktiva skräckberättelser, så ska jag säga romaner och filmer och tv-serier, det är det stora. Och så ska vi ju kanske inte glömma att det finns ju datorspel också. Mm. Och det tror jag också, där tror jag inte vi har nått höjden än, utan där kan man, ju mer man kan avancera grafiken och också berätta tekniken i datorspel, så kommer det ha en framtid för sig. För där kan man ju inte agera i skräckvärlden. Ja, man kan både vara liksom offret, den jagade, och man kan också ju prova hur det är att vara monster. Mm. Men det har ju funnits mycket diskussioner om att typ dataspel kan vara farligt liksom, att spela. Hur ställer du dig till det? Alltså, varenda gång det kommer ett nytt media, så fort vi får någonting nytt så kommer den här moralpaniken. Mm. Så fort romaner blev populära, så trodde man, läste man romaner, så skulle man bli moraliserad och man skulle drabbas av olika typer av sinnessjukdom. Jaha. För att man blev så upprörd och så emotionellt berörd. Va? Och så när filmen kom så trodde man också att vi skulle bli helt förstörda av det, för att det skulle skapa, det var så starka effekter vi möttes av, och vi liksom blev så uppskakade så att vi blev traumatiserade på olika sätt. Och sen kommer datorspel. Vi kommer ju aldrig att vara riktigt de samma efter att vi har gått in i ett nytt sätt att berätta, va, på någon, med någon ny typ av teknik heller, va. Och sen kan man ju konstatera att det är ju alltid de som är lite äldre och som inte är så vana vid det här nya mediet som är mest rädda och tycker att vi ska censurera. Men allt tyder på att de flesta människor kan skilja på fiktion och verklighet från så där 3 års ålder. Och man kan ju använda också det här med att konfronteras med sånt som man i verkliga livet inte klarar av emotionellt. Men ser man det då på filmduken, så kan man börja vänja sig för att hantera fobier, till exempel, till exempel spindelfobi. Kanske det jag skulle göra med min clownfobi då? Ja, kanske bara, det. Kolla på jättemycket clowner hela tiden. Ja, börja titta på stillbilder och sen kan du titta på rörliga bilder. Jag lyckades faktiskt kolla på nya sitt. Ja. Jag hade ju gåshud genom hela och tårar i ögonen. Men jag klarade ändå sen. Ja. Så det kanske var ett steg på vägen. Ja. Helt men det finns. Jag har ju träffat en del sådana här skräckfilmsentusiaster till exempel, som har sagt att de har använt att titta på skräckfilm för att klara av saker som har skrämt dem så fruktansvärt mycket tidigare. Att de helt enkelt har börjat behärska sina egna rädslor på det sättet. Mm. Så skräck kan fungera som en slags terapi alltså? Ja, jag skulle tro att det delvis kan det. Mm. Nu är det jag tycker är så härligt med att kolla på skräckfilm på bio också. För att det känns som att vi är liksom, vi sitter alla i samma sits lite. Ja. Så det är väldigt, väldigt roligt, och det är liksom höga ljud och det är en stor skärm. Ja. Men om jag vill så kan jag liksom blunda. Ja, men där kommer du åt någonting som är väldigt viktigt, tror jag. För alltså, att sitta tillsammans med vänner till exempel och titta på något riktigt läskigt,
det blir ju liksom en social grej som man gör tillsammans. Man klarar av det här tillsammans. Va? Man styrker varandra och man kan få kolla också ja, vem som är mest blöd eller mest rädd eller som reagerar först på saker. Men sen att se samma film ensam hemma en mörk kväll, det är kanske inte lika trevligt kittlande. Nej. Utan då blir det för hemskt för att man kan inte riktigt när filmen är slut frigöra sig från det intryck den har gjort. Nej. Så man börjar leta under sängen efter zombies eller vad det nu är. Va? Men jag tycker att man skrattar ju nästan lika mycket när man kollar på en skräckfilm med kompisar som man gör när man kollar på en komedi. Ja. För att det är så här, man skriker eller så är det någon som gör något roligt och man hoppar till och så haha så. Och det känns som att det är liksom ett utlopp också för att jag blir rädd och sen så, det är bara på skoj. Eller så, det finns inte på riktigt. Nej, för då påminner du dig själv. Ja. Det här är bara fiktion. Precis. Det här är inte på riktigt. Tack så jättemycket för att du ville komma och prata lite skräck med oss. Det är alltid uppskattat och trevligt tycker jag. Mm. Tack själva. Gud, jag är så sugen på att kolla på skräckfilmer. Ja, det är jag också. Kommer ju hur mycket bra skräckfilm som helst det här året. Det kommer bland annat Annabelle, Det 2, så jag får öva på min clownfobi. Ja. Fantastiskt. Och skräckfilm är ju alltid bäst på bio. Ja. Det är alltid kul när man kan sitta och skrämma upp varandra. Du skrämmer alltid upp mig sjukt mycket när vi kollar på skräckfilm. För du skriker alltid när det inte är något. Och du hoppar alltid när det inte är något. Jag är mer rädd för dig än för filmen. Ja. Det är roligt. Det blir liksom som en show när man kollar på oss, helt enkelt. Exakt. Hoppas verkligen att ni har tyckt om hela den här serien. Ge en tumme upp om du tyckte att det var roligt att kolla på de här avsnitten. Så kanske vi kan göra en säsong till. Vem vet? Jag får separationsångest nu. Ja, det får jag också. Får man alltid. Men vi har ju podden. Ja, så ni får gå in och lyssna på den och kolla på de här avsnitten om och om igen. Så ses vi när vi ses, helt enkelt.